Jag heter Nathalie Eriksson och är 21 år gammal. Det är min assistent, alltså jag är Kevin och är hennes assistent. Jag vill säga tack till dig för att du orkar att ta 100 olika bilder på 100 olika outfits. Det är sjukt bra till Insta, så speciellt, och sen Facebook och alla andra såklart appar, men ja, vi gör så gott vi kan. Tack för att du finns. Tack själv.